Så, nu börjar det rika man till. Mina vänner, Bonus kommer tillbaka om cirka en timme. Och nu ska jag berätta en hemlighet för er. Om ni är tysta här, va? Ser ni nämligen sig för... Det är nämligen så här, förstår ni, att i alla tidningar, annonser, reklam för de här två kvällarna så står det att vi dansar till klockan 23 någon kväll, eller hur? Nej. Men det gör vi fan inte, vi dansar till 11:30. Ja! Ja! Jag tänkte att ni skulle bli glada för det. Men det blir inte. Ja. Hur glada blir ni då? Ja! Ja! Men nu frågar jag bara det. Ni vet att jag har kinder, så ska jag fråga. Hur glada? På oss, du vill kaffe och buller? Eller finns det smörgås, Sofia? Det blir en ostsmörgås, blir det? Det ser ni god. Lever på som gurka. Mina vänner, nu är det så här att nu ska vi göra plats på scenen här. För en grupp, så att de åter klockan 9 igår kväll. Ifrån Älvdalen. Och till natten och hela dagen för att komma hit och spela för oss. Vi ser det fantastiskt. Och jag tycker vi ger dem en rungande Göteborgsapplån, för här kommer Lars Kristus! Ett stort applåd! Och då kommer... Här kommer han, välkomna! Herregud, vilka fina folk jag har! Ja. Känns det lite spännande nu när vi är på Göteborg? Ja, det är väldigt, väldigt långt utanför 50 skylten hemma. Det är ju det. Men ni är så trevliga och snälla här i Göteborg, så det, jag tror det kommer att gå jättebra det här. Ja, vet du varför jag tror att det går bra, Trond? Nej. Det är därför jag har en gubbe som är från Göteborg med er. Ja. Ja, Trondslaga Christer Såsa. Snygg kille, han är inte ungkommar, men han är bra. Och här kommer Rössor och gänget. Och här kommer Peter. En stor applåd för Peter också. De är stjärnornas stjärna och gick väldigt långt. Och de här killarna har ju blivit stjärnor, eller hur? Det är bara så. En del har det och en del har det inte. Tyvärr så misslyckades vi redan 1961 i Skedsberg, som man säger. Men det är skapligt ändå. Jodå. Mina vänner, nu ger jag er en timma framöver, men då vet ni att vi håller på till 11:30 istället för 11. Och det har vi ju fått reda på idag, så det är väl toppen. Mina vänner, jag ger er nu, om 2,5 minut, Lars Kristus ifrån Älvdalen. En stor applåd! Tackar, tackar! Vad härligt att se er, mår ni bra? Skönt att höra. Ja, som sagt, vi heter Lars Kristers. Vi ska bjuda på en liten samling låtar som ni förhoppningsvis kan förlusta er till under kvällens lopp. Man kan dansa i takt och ton, eller som man själv väljer. Eller man kan bara stå och njuta och ta en öl kanske och lyssna och njuta av sensommarkvällen. Vi ska börja med ett par låtar som vi spelade in på skiva som heter Smord av guld 2010. Men innan dess hade vi repat på de här låtarna ända sedan 2001 faktiskt. Det är två låtar som vi har lånat från Vikingarna och Stefan Bosch. Pröva lite kärlek och okej, nu glömmer jag med dig. Välkomna att stoppa!